till Boråshallen och till en alldeles speciell match i basketligans fjärde omgång. Och ett alldeles särskilt välkommen till Boråshallen säger vi till en av historiens främsta basketspelare, Irvin Magic Johnson. Magic Johnson spelar i basketligan. Peter, om man hade sagt till dig för ett år sedan att Magic Johnson skulle spela ligabasket här, vad hade du sagt då? Jag hade nog inte sagt så mycket. Jag hade sett ut som ett frågetecken och skakat dem ens på huvudet, tror jag. Det hade varit fullständigt osannolikt. Någon form av dåligt PR-gippo hade jag gissat på. Ja, nu är han här då. Dåligt PR-gippo. Nej, det är ingen dålig PR-gippo, minsann. Det här är en otrolig happening att få vara med om det här. Vi har här på besök en av förmodligen världens främsta basketambassadörer. Och det är helt underbart att se den här fullsatta hallen. Och det ska bli mycket intressant att se honom spela. Även om han inte är givetvis som han var när han var som bäst, så har han mycket att ge fortfarande. Det är lätt att ta till överord, men fakta när det gäller Magic Johnson är att han spelade i NBA-basket i Los Angeles Lakers mellan 1977 och 91 och dessutom våren 96. Han vann 5 NBA-titlar. Han blev 3 gånger utsedd till NBAs mest värdefulla spelare. Och under sina 13 säsonger i NBA så gjorde han 20 poäng. Han tog 7 returer och presterade 11 assists per match. Dessutom så var han en drivande kraft i det första Dream Team, det USA-lag som vann OS-basketen 1992. Hur bra var han egentligen, Peter? Han är i USA rankad som den tredje bästa basketspelaren genom tiderna i NBA-ligan. Och det säger en hel del. Michael Jordan förstås nummer 1. Nummer 2 är en center som spelade på 60-talet, heter Bill Russell, som var fullständigt dominant också. Men Magic Johnson med hans ledaregenskaper på banan och hans sätt att leda laget, det finns inte någon motsvarighet. Hur bra han är idag, det ska vi alldeles strax få se. Men... Showtime var det, ja. Matchen kan börja. Magic M7 i vitt. Saléns och Charles Gillette i svart. Och Magic M7 börjar alltså med Magic Johnson nummer 32 som point guard. Men det är John Tillman som gör det första skottförsöket. Pass i Rihele. Pass. Nilsson Dubo. Vi tar laguppställningen efterhand här. Det är alltså 2 poäng för M7. Mycket snabbt uppspel. John Burke bäddade för det genom att blocka där i försvar. Den väldiga irländaren på 14. Tillman. Greg Williams, Saléns pojkar, som tar sig in där. Och Magic Johnson med bollen. Det är Charles Gillette som kommer att spela försvar. En av de större spelarna i Salén som spelar försvar på Magic Johnson. Ja, det krävs ju att det är en stor spelare som kan möjligen skära av lite passningsvinklar för Magic, som ju då är 205 cm lång. Det är inte så lätt för en kort guard att hålla honom i sand. Ställer de upp en zon här, Salén? En zon försöker de. Det är i och för sig inte NBA-spelarna vana vid. Men den sätter alltså Greg Graham, den andra amerikanska garden. Med NBA-meriter han också för övrigt. Gillette. Och Johnson tar returen. Oh, vilken pass! Den såg han redan vid halva banan, Magic. Vilken passning. Kommer han igen. Magic igen. Fram till Graham. Oj! Och pass i Rihele. Vilken öppning av. Magic M7. Ja, det är roligt att se att han inte bara kommer in som någon sorts uppstoppad gubbe, utan att det är en spelare. Oh ja, han har så mycket just spel i sig fortfarande. Han är väl möjligen en skugga fysiskt sett mot vad han var tidigare. Några kilo tyngre, men vilken blick för spelet. Oj, oj, oj. Vilka händer han har. Salén spelar med Greg Williams 4, Henrik Evers 5, Gillette 12 som alltså spelar här mot Magic Johnson. 13 är Jens Tillman och där har vi Magic Johnson rakt igenom. 10-2. Tillman då. Greg Williams till Gillette. Utifrån här då. Och Johnson tar returen. Matchens första foul är Charles Gillette. Yes. Härlig öppning på matchen.
Ja, det är verkligen underhållning, men ska vi hoppas att ändå att Salén får lite ordning på sitt anfallsspel i alla fall, så det blir en jämn match. De har stora problem nu att komma till skott i deras eget anfall. John Burke här, han är ju väldigt under den egna korgen. Tre poängs försök av Rihälle. Ja, bollen tar på en Salénspelares hand och det är fortfarande Magics boll i sidan. Rihälle till just Magic. Rihälle. Se på Gillat här som spelar defense på Magic. Han är hur tänd som helst. Ja, fick han bestämma så skulle han vara riktig partypajare då. Förstörare festen helt naturligtvis. Ja. Jag har pratat med Uppsala-spelarna före här och det är inte så att de har tänkt att komma hit till någon uppvisning, utan deras ambition har ju varit att göra en match av det här. Oh ja, de har pratat om att pressen är på Magic M7s sida, så att vi kommer hit för att vinna den här matchen, helt klart. Gillat. Det är inget att förlora. Men då måste de få igång alla sina spelare, som Jonas Morin till exempel, nummer 14, har inte varit vid bollen än. Tillman tar en trea. Och Gillat tar en retur, ja det gör han. Mycket bra retur av Gillat. Vänder och vänder. Bra pass. Tre på och trea från... Nej. Och det är Magic som tar returen. Och Rihälle. Magic tar returen och ut till Graham, men där trean går fel, men Dobo har returen. De har ju ett längdövertag med både Dobo och den store nummer 14 i sitt lag, John Burke, ligans längsta spelare, 2-15 lång. Nu, nej. Morin. Nej, han är för rädd. Han vet att han har en långe Burke i närheten. Magic kan ha full koll. Han går rakt på och så ut då. Men den trean missar Dobo. Och Gillat då? Nej. Det Gillat är helt fritt. Oj! Det är Magic. Och det är foul på Morin. Om det nu var någon möjligen som trodde att en här viss Johnson skulle här se när man tar passningen och försöker finta upp Morin och lyckas med det också. Morin är tvungen att faula. Som trodde att Magic Johnson skulle vara out of shape, alltså inte i form. Så kräver det att han har kunnat stilla de kritikerna här långt. Ja, strafftesten är först också. Fjärde poängen. Öppnat ett fantastiskt bra defense. Mycket bra defense utav Magic M7 här i början på matchen. Kom ingen vax här igen. Vad ska de göra? Tillman skjuter utifrån. Ja, ja, den sitter han kan skjuta. Han kan skjuta utifrån. Det är det de måste göra, är det inte så? Visst. Magic Johnson. Graham. Gillat. Trycker på och vill inte släppa förbi honom. Oj, oj, oj. Rakt in till Dobo. Det är passningar vi inte har sett i basketligan tidigare. Evers tar en trea. Åh, den sitter. Jublar lite där, men det är klart att vi vill ju ha en match av det här också. Den look away pass, det kallas det jämfört. Han tittar åt ett håll och sen lämnar bollen åt ett annat. Det har vi sett många prov genom åren. Titta här nu. Titta dit och så dumpar ner bollen. Jag vet inte vem man tittar på läktaren, men... Det blir Williams foul. Det blir Dobo som får skjuta två straffkast. Mischa Dobo som är Bosnien som spelade i Solna förra året. Och som nu är svensk medborgare. Sen i somras. Sju poäng har du gjort här då. Och sju poäng är också marginalen mellan lagen. Gillat mot Dubo.
ut till Williams då. Om inte då, där har vi Tillman då, foul. Och det blir väl inte kast utan på sidan, va? Ja, det var foul den kom innan där, men det var en bra move av Tillman. Stark spåran på Gorin där. Här ser vi. Mycket stark drive. Det är en foul där precis i momentet innan. De måste ta initiativ om det ska bli något av det. Ja, visst. De måste penetrera. Första bytet är M7. Det är Jens Jonsson, en framtidsman i svensk basket som ersätter Pasi Riihelä, den finske landslagsmannen. Jens Jonsson med nummer 5. Nu tar William skott där. Ja, de där behöver gå i, men Morin tar returen. Han kämpar bra där på anfallsreturen. Det känns som om de ändå har tappat den värsta respekten nu. Det är avsnyggt från Williams in till Morin. Mycket bra, ja. Ja. Och Magic rakt in mot korgen och så ut igen till Jonsson och Graham. Nej, jo, Graham, ja. Men den är fortfarande... Dålig pass av Magic där och Evers lyckas inte göra poäng på Burke, ligans längsta spelare. Han behövde bara sträcka på sig lite där, så bra att passa Williams. Mycket bra att passa Williams. Morin gör sina fjärde poäng. Ja, nu skiljer det faktiskt bara 2 poäng. Ja. Johnson och Dobo. De har funnit varandra där två. Ja. Och det skiljer 3 poäng, det är 15-12. Och det skiljer 1 poäng där på säga, men Morin missar det, men tar egen retur och faulas. Du går på faulen. När Jonas Morin kan lägga straffar. Morins första sitter. Han har gjort 6 poäng för Salén så här långt. Ja, och det skiljer bara 1 poäng. Morin som verkligen har gått från klarhet till klarhet. Förra året med Aldrich var han oerhört nyttig och är nu en man att hoppas på i landslaget också. Ordentligt. Jens Jonsson. Bara 21 år gammal. Dobo in till Lofti. Försöker vända bort Williams där, men det lyckas inte. Inte den här gången heller tror jag, men då... 3 sekunder. Nu gör Salén ett byte här. Nummer 11, Kocinski kommer in istället för Henrik Evers. Det skiljer alltså bara 1 pinne här nu. 15-14 till Magic M7. Jan Kocinski som har gjort 4-5 säsonger i Salén. Tillman missar, men Morin tar returen och lägger i den också. Och det är ledning. Det är ledning Salén. Burke var tvungen att gå ut på skytten där, varav Morin blev helt öppen under korgen och kunde ta returen enkelt. Det är bra försvar ändå av Galetta som gör att Magic Johnson inte får någon enkel löjan. Här ser vi han när han går in. Lättar upp den mot plankan. Han har ingen riktig tur med studsen där. Har det bak i ringkanten och studsar ut. Williams mot Austin. Ja, nu var Williams. Returen är Magic Johnson och Austin mot Williams. Och det blåses framfall. Nej, det blåser inte farligt. Det blåser stekväll bara. Hade vi kunnat vara både försvarsfall och anfallsfall där också? Ja, faktiskt. Det var mycket som hände i den situationen. Men det var helt...